Hej och hjärtligt välkomna till Sponsorbyggtjänst Akustikkablar. Jag heter Anton Tisell, jobbar som konsult, akustikkonsult på Återigens. Och idag så ska vi gå igenom en del av de ljudkrav som finns som ställs på bostäder och lokaler, del ljudbegrepp, och sen så kommer ett antal olika leverantörer diskutera vilka vanliga problem de stöter på och vilka lösningar de har för att lösa det. Och nu under min presentation och även andras presentationer, tänk på att ni får gärna ställa frågor. Okej, bara berätta. Jag är som sagt akustikkonsult, jobbar med byggnadsakustik och vibrationer. Framförallt nu de senaste åren har jag varit kraftigt involverad i Max 4, som är forskningsanläggningen. Som jag är ansvarig för vibrationerna just framförallt, att installationerna där inte orsakar vibrationsproblem. Och sen jobbar jag med andra vanliga byggnadsakustiska, vanliga byggprojekt, så att säga, bostäder och tingsrätter och andra saker. Men vi kommer gå igenom nu vilka ljudkrav ställs. Vi kommer kolla en del på ljudklassning. Vad är det? Vi kommer att prata en del om ljudisolering, trafikbuller och rumsakustik. Det finns ett antal olika riktvärden och rekommendationer som olika typer av myndigheter ger ut. Vi har Folkhälsomyndigheten, tidigare Socialstyrelsen, som ger ut riktlinjer om buller inomhus. Och säger att de här begreppen kommer jag gå igenom sen då ekvivalent 30 och maximal 45 gäller inomhus tillsammans med ett antal härsvarsvärden som också kommer igenom vad det är för typ av begrepp. Naturvårdsverket, de ger ut riktlinjer vad gäller utomhusnivå från till exempel trafik eller vindkraftverk, industrier. Arbetsmiljöverket, de tittar på just arbetsmiljön. Det finns riktvärden och rekommendationer i deras riktvärden. Det vi kommer att titta på mest idag, det är Boverkets byggregler, BVR. Men på senare tid har det också dykt upp lite andra, inte myndigheter men organisationer som påverkar hur vi dimensionerar för ljud i byggnaden. BREEAM och miljöbyggnader är exempel på det. Och jag kommer att prata lite kort om vad det faktiskt innebär när man väljer att miljöcertifiera ett projekt vad gäller ljud. Samt har vi mycket att gå igenom nu. Vi ska försöka noggrant hålla tiderna, så jag kommer att vara lite kort och ni får gärna sen efteråt, om ni inte har tid att ställa frågor nu så kom fram efteråt. Det Boverkets byggregler säger generellt sett är att man ska bygga en bostad så att ingen störs av buller. Man kan säga att det är en ganska hög ambition att ingen ska störas av buller när man bygger varje bostad eller lokal. Och då har man sagt, och det är det som står i den allmänna texten i VBR. Och då har man sagt att vi vet ju om att det är en viss del människor som antingen är mer ljudkänsliga eller också kanske har en benägenhet att framföra klagomål. Så säger man att om man kan visa de här allmänna råden som finns med i VBR, som numera finns med i VBR, tidigare var inte det. Det här är nytt från egentligen förra sommaren och började gälla skarpt i somras. Kan man visa att man uppfyller de kraven som de råden som de säger där, så säger man att om någon klagar uppfyller man de här råden, då anses byggnaden vara okej. Och det kanske en del av er redan känner till. Som ni ser här nu har jag bara ringat in ett litet exempel på vad det är man säger när vi är VBR. Och då kommer ni snabbt se att här är en massa krumelurer. Här står DNTV50. Och steget står LNTV50. Och slikt tror jag tyvärr är lite kända för att vi har lite konstiga riktningar. Och massa olika fotnötter. Och jag kommer att berätta lite mer om vad det här betyder. Men för att kunna beskriva de här måtten som vi kommer att gå in på så behöver vi ha lite grundkunskaper. Så nu kommer jag gå igenom lite om våglängd, frekvens, ljudnivå, decibel och ljudspektra i test och talband, vad det är för någonting. Här har vi ritat upp en kolv, eller en taximembran som går fram och tillbaka i en lång cylinder. De här svarta prickarna är då luftpartiklar i ljudet, eller luftpartiklar i luften. När den åker fram och tillbaka så pressas luftpartiklarna samman. När den åker tillbaka så blåser luftpartiklarna isär. Och det gör att det bildas en slags vågrörelse där trycket liksom varierar. Avståndet mellan de här, till exempel de här trycktopparna, det kallas för våglängd. Och om ett ljud låter dovt eller mörkt, då har man en lång våglängd. Om det låter lite ljus så har det kort våglängd.
Och att det är intressant i ljudsammanhang, det är ju att om man har ett ljud och tittar på hur det breder ut sig, så breder det ut sig beroende på vilken våglängd det har. Om våglängden är kort och möter på någonting som är stort, så reflekteras ljudet tillbaka. Om våglängden är lång och möter någon lite kortare grej, så sticker den bara runt. Och det är därför som bullerskyddsskärmar till exempel är effektiva för höga frekvenser. Där vi har våglängder på ljud som kanske bara är några meter. Jämfört med låga frekvenser är våglängder på upp till 20 meter. Då sticker ljudet runt. Så våglängder för en akustik är bra liksom, att ha lite koll på vad vi pratar om. Ett annat begrepp då som är kopplat till våglängden är frekvens. Så när en våglängd då tittar vi liksom avstånd i meter. Frekvens så tittar vi hur många svängar hinner det här. Om vi tittar på ren ton och så visar innan. Hur många svängar hinner det med på en sekund? Och det benämner vi då med enheten hertz. Och så åsätta. En ljud då med långsamma svängningar, då får vi en mörk karaktär. Låg frekvens. Och svängningar sker snabbare än hög frekvens. Så låg frekvens, samma sak som lång våglängd. Hög frekvens, samma sak som kort våglängd. Och när vi ska ge information om hur ett ljud låter, delvis så använder vi något som kallas ett spektra. Och där visar vi, först när vi är intresserade av väldigt detaljerad information, då visar vi något som kallas för smalbandspektra. Det är den här svarta linjen här uppe. Den är väldigt detaljerad. Man kan själv avgöra om man ska ha något som kallas för en upplösning på kanske bara någon få hertz eller man vill ha lite fler hertz upplösning. I byggsammanhang så är vi då, tittar man vanligtvis inte på smalband, i alla fall inte de vanliga analyserna, utan man tittar oftare då på något som kallas för tassband eller till och med då en grövre som kallas för oktavband. I en tassband då samlar man ihop all energi mellan då två standardiserade frekvenser. Till exempel här då, i den här tassband här uppe, de har samlat upp all energi som finns i den här, mellan de här frekvenserna här under, lägger samman dem och så får man ett värde. Och då blir såklart totalen blir högre än vad varje enskild här frekvens är, så totalen går upp. I ett oktavband tittar man på 3 tasser. För er som är musikintresserade så känner ni kanske till att en oktav innehåller 3 tasser. Då lägger man ihop energin i 3 tasser, summerar den och så får man ett värde och då har man oktavbandsvärdet. Till exempel Folkhälsomyndighetens allmänna råd. Där ger man dels ett krav på något som kommer gå igen sen, då DBA, men de ger också krav som är ställda då i tassband. Så då mäter man ut det, det var en vanlig mätare. Men tassband och tavlan tittar vi huvudsakligen mest i myndighetssammanhang. Nästa grej som man ska ha lite koll på är när man pratar om ljudnivå, decibel. Man säger ofta ljudnivå, så som jag då är lite nördig på akustik kan tycka är lite slarvigt, för att ljudnivå kan för mig betyda antingen någonting som då man är mer specifik, ljudeffektnivå, kanske ljudintensitetsnivå eller ljudtrycksnivå. Man har alltså smugit in då lite olika ord där mittemellan. Det man i vanligt dagligt tal menar är ju ljudtrycksnivå när man säger ljudnivå. Men när man ställer krav på till exempel fläktar, kylmaskiner som står utomhus, så ska man ha uppmärksammat att ibland ställs kraven på ljudeffekt för att gå igenom. Och det är en stor skillnad på ljudeffekt och ljudtrycksnivå när man kollar på antalet decibel. Det ska vi titta på. Och när vi mäter upp det så använder vi vanliga mätare som kan vara vi känner igen. Mäter man ljudintensitet som är någonting som säger varifrån ljudet kommer. Eller det ger upplysning om varifrån ljudet kommer. Och det är riktningsberoende, så att man kan utifrån det ska man ta reda på varifrån ljudet kommer. Det kommer komma mycket mer, tror jag, kommande år när man använder det i byggakustiksammanhang, men idag används det väldigt lite. Sen har vi en dummy där som man använder när man vill ha mer bättre ljudkvalitet på det ljudet som man mäter upp, att det stämmer överens med hur det uppfattas. Men om vi börjar med de här, ljudintensitet kommer jag inte prata mer om, utan vi fokuserar på ljudeffekt, skillnad mellan ljudeffekt och ljudtrycksnivå.
Och vi kan jämföra nu med fall där vi har liksom ett element, en radiator, som jag har då en viss effekt. Temperaturen i rummet kommer ju vara beroende av inte bara av radiatorns effekt, utan det kommer att vara beroende av hur stort är rummet. Vad har vi för fönsterutsläpp? Vad har vi för andra förutsättningar i rummet? Och temperaturen kan variera i rummet också. Och på samma sätt är det då med ljudeffekt. Vid ljudeffekt, det säger någonting om hur mycket energi per tidsenhet som den här då ljudkällan strålar ut. Så radiatorn kan ha en viss ljudeffekt. Men det vi mäter upp när vi då sätter in vår mätare i rummet, det är ljudtrycksnivån i rummet. Och den ljudtrycksnivån i rummet, den är beroende på vilket rum vi mäter i. Vad har vi satt in källan? Finns det absorberande undertak? Är vi kanske utomhus? Så den ljudtrycksnivån varierar väldigt mycket var vi mäter på någonstans, vilket avstånd vi är. Medan ljudeffekten är densamma. Och därför man ibland sätter, när man mäter till exempel på kylmaskiner, så finns det leverantörer som då anger, en del anger ljudeffekten och en del använder ljudtrycksnivån. Och några säger ljudtrycksnivån på 1 meter och några säger på 10 meter. Och beroende på vad de har valt, kan man säga, så får man ju olika decibelvärden. Och när man då ska stämma av dem kanske inte har ett krav på 58. Så kanske man bara nöjer sig med att titta till den här kylmaskinen klarar 58. Så tror man att allting är bra. Och man ska vara noga med att se, är det ljudeffekt eller ljudtrycksnivå som kravet är ställt i? Och vad är det som den här leverantören anger? För ofta skriver bara ljudnivå. Och då är det viktigt, är det ljudtrycksnivå eller ljudeffektnivå de menar. Så ljudtrycksnivå, det är det som vårt öra. Alltså de här tryckningar på reaktionerna når vårt öra och det är det vi är känsliga för. Så det är det vi oftast mäter när vi karakteriserar liksom hur högt är ljudstyrkan. Ljudnivån, man mäter då egentligen ljudtrycket alltså i Pascal, som den här tonen som kommer ut här. Tar vi medverk här så blir det ganska ointressant. 0. Så det man gör är då att man kvadrerar, så att man tar bort liksom alla negativa tal, så man får en båge samkors här liksom. Och sen tar man något som kallas för roten ur, så man får något slags medvärde som man sätter och svarar mot energiljudet. Och det kallas då för RMS. Att man mäter ut RMS-värde. Sen är det så att när man pratar om ljudtryck, man ska prata Pascal, då varierar trycket mellan 1,10 - 6 Pascal upp till kanske 40 Pascal. Det är väldigt stor spännvidd, svårt att prata. Då bestämmer man sig på början av 1900-talet att vi använder oss istället av någonting, den här logaritmen, som gör att ljudet istället blir mellan skalan mellan 0 och 120 decibel vanligtvis. Och det var liksom en matematisk funktion som man använde för att komprimera skalan och som man på den tiden tyckte stämde ganska bra med hur örat uppfattade ljudet. Och då mätte man upp då RMS-värdet och man relaterade till någon slags referensnivå som man valde då mot man såg att det svarade ungefär mot vad örat kan uppfatta vid 1000 Hz. Det är trycket som örat kan uppfatta. Så får man fram en ljudtrycksnivå och det brukar man beteckna med stort L. Och det där P1, ser man ett P i någons katalog, då vet man att man pratar om ljudtryck. Pratar om ljudeffekt så bör det stå ett LW. I myndighetssammanhang så pratar man ofta om 2 olika begrepp för att beskriva ljudstyrkan. Det ena är ekvivalentnivån. Och här i den här figuren så ser man om man mäter trycket som funktion av tiden. Här är det något ganska tyst rum, 25 decibel, och sen så händer det någonting. Och sen så blir det tyst igen. Ekvivalentnivån, det är något som vi kallar för medelljudnivån under en period. I detta fallet så skulle den ligga på 33 dBA. Så att den ligger liksom inte högre än det är i medeltal. Men det är så att varje sån här stor impuls, varje tidssekvens där det är väldigt höga nivåer påverkar starkt den ekvivalentnivån. Maximalnivån är lite mer rakt på. Det är då högsta ljudnivån under en period. I detta fallet var 52 dBA. Men de 2 begreppen, ekvivalentnivå, maximalnivå, det är de man använder då när man framförallt tittar på ljudnivå från installationer och trafikbuller. Men vad är det då det här A-et som ni ser ibland? Det står decibel och så står det ibland ett A efter. Det är, då säger man att man har vägt det man har mätt upp på ett sätt som kallas för avvägning. Och då står dBA. Ibland står det dB och så parentes A, det finns ett olika skrivsätt.
Det är ett sätt att väga ljudet så att det svarar bättre mot hur man uppfattar ljudstyrkan. Den här bilden visar att man har, om man spelar upp ett ljud, en ren ton vid en viss frekvens, och så jämför man ljudstyrkan på den tonen med ljudstyrkan med en annan frekvens. Så ser man att spelar upp ett ljud, till exempel 1000 Hz, 10 decibel, för att den ska uppfattas lika ljudstark, då följer man den här kurvan. För att den ska uppfattas lika ljudstark som en ton vid 100 Hz så måste man spela upp ljudet vid ungefär 30 decibel. Så man borde också höja upp decibelen för att man ska uppfatta det som lite ljudstarkt. Tittar man högre upp på frekvens så ser man att den här kurvan är lite planare. Men DBA är framtaget och utifrån en av de här kurvorna, ungefär här vid 40, så tog man fram olika sätt att väga ljudet i olika frekvenser för att sen ge ett entalsvärde som ett mått på ljudstyrkan. Och sen finns det också C-väg ljudnivå, och då utgick man mer eller mindre för kurvorna här högre upp 80-90, fast det var lite så, inte rakt av. Man använder de båda begreppen särskilt för att eftersom DBA då, som vi kommer se här i nästa bild, DBA kan börja, här har vi mätt upp ljudnivån, den blå kurvan i tassband, och då är det vad vi ser på mätaren. Och sen lägger vi på det här avvägda filtret som gör att vi reducerar ner nivåerna kraftigt för låga frekvenserna, eftersom det inte är lika känsligt för den. Sen när vi fått den här röda kurvan så summerar vi ihop energin i alla tassarna och får ett entalsvärde. Då har man sett att särskilt man lite högre nivåer så reducerar den avvägningen lite för mycket till låga frekvenser. Och då använder man C-vägningen som har en rakare vägning där man inte reducerar så mycket kraftigt till låga frekvenser, också som ett mått att man ska uppfylla både avväg och C-vägnivå för att hantera ljud som har mycket lågfrekvent innehåll. I detta fall hade man lite tala ljudnivån med 30 dB. Och där kan man skriva då på lite olika sätt. Antingen då LP, gärna P för att säga det ljudtrycksnivå. Ibland smyger A in sig där, och så skriver man bara decibel. Och ibland står det LP, 30 dBA, och ibland som sagt en parentes. Alltså det finns lite olika sätt att beskriva det, men så fort det finns med A så vet man att det är avvägt. När vi sen pratar om på DBR. Och i den här allmänna råden, när man säger att man visa att man klarar den här råden, så anses byggnaden vara okej. Då ställer man krav på ljudisoleringen, efterklangstid, trafikbuller och ljudnivå från installationer. Och ljudnivå från installationer kommer jag inte prata särskilt mycket om idag, även om det är viktigt, men inte med riktigt allt. Och i DBR säger man minimikraven. Man har utifrån det sen då bildat på 2000-talet, 2004 kom standarden, där man valde att införa något som kallas ljudklassningssystem. Och syftet är då att om byggherren vill bygga hus med lite bättre ljudkvalitet, så finns det då ett sätt att välja då och klassificera sitt hus utifrån hur bra till exempel ljudisolering och ljudinstallationer man har. Ljudklass C är då tänkt att det ska svara mot Boverkets minimiregler. Och som ni ser här då, det medför att cirka 20% av de boende upplever ljudmiljö som dålig. Så att var 50 person som flyttar in i en bostad till exempel kommer tycka att ljudmiljön är dålig. Så har man lite högre ambitioner än så, vilket tycker man ska ha, då väljer man istället att bygga enligt ljudklass B. Och det är väl den ljudklassen som vi ser är den som är egentligen eller den har blivit väldigt vanlig, i alla fall här i den regionen. Den motsvarar bättre ljudförhållanden. Istället för att man här i ljudklass C så har man tagit 50% som tyckte att ljudmiljön var okej eller bra. Så i ljudklass B så är det 70% som tycker att ljudmiljön är bra. Man har fortfarande viss andel som klagar, men den har ju blivit betydligt färre. Då ligger på 10%. För ljudklass A, som är relativt ovanligt att man bygger helt och hållet enligt, där når man att 90% tycker att ljudmiljön är god, men som ni ser det är inte 100%. Man tenderar alltid att få viss andel människor som inte tycker att det är tillräckligt bra. Särskilt om de har förväntat sig att det är kanske precis som att bo i en villa när man flyttar in i en flerfamiljsbostad. Jag har något sånt fall när det var marknadsförare som att det här kan du ta någonting från dina grannar.
Men det gjorde de ju visst, för därför klagade de byggnaden och sa att jag aldrig varit med om ett projekt där det klagat så mycket som i det här. När man ändrade så att det är väldigt höga ambitioner. Man ska vara noggrann med hur man kommunicerar att man har en bättre ljudklass. En fråga. Var det olika, eller är det olika, bygger man på olika sätt i olika ställen i Sverige här menar du? Ja, jag upplever att man har olika ambitioner i olika delar av landet. Jag tror många är inte ens medvetna om att det finns något som kallas för ljudklasser. Och de bygger enligt BVR. Det är väl kanske det vanligaste. Och jag tycker att också att det är vanligare i vissa delar att man kanske, vissa kommuner har ibland ställt som krav att man ska klara ljudklass B avseende trafikbuller till exempel. Och då är det liksom lokala avtal. Och det gör de ju då med sin egen mark när de säljer den till byggherren. Man kommer att ha säkrare standard på lägenheter. Jag menar i det här området och i delar i Stockholm och Göteborg och sådär. Dyra fina bostadsrätter där man ställer människor hit i måndags och pratar med folk i kommunala bostadsbestånd. Hit hade jag inte ens talat som att fast att man är typ av vad det är. Standard som är så det är sådana. Generellt sett skulle man säga att skillnaden mellan olika kassornas krav oavsett vad det gäller är ungefär 4 decibel. Det har varit så nästan 100% nu i den nuvarande standarden. Just nu så håller man på att förändra ljudklassningsstandarden för bostäder, den som heter 25267. Jag sitter med i den gruppen som ändrar den och vi hoppas väl kanske inom 2 veckor kan skicka den till SIS. Där det blir lite förändringar när det gäller just ljudklass B och A. För att syftet är att vi vill se. Idag upplever vi att det görs väldigt mycket avsteg när man väljer att bygga i ljudklass B. För byggaren eller byggherren tycker att ja, men det vill vi inte ha. Och det är så ofta de till exempel inte vill ha ett ljudisolerat rum inomhus med lokalen. Så vi ställer inte som krav för vi vill att det ska bli renare. Men sen nu har vi byggt huset in i ljudklass B till exempel. Så det släpper på kraven? I vissa fall släpper vi. I några fall blir det tuffare. Framförallt ljuden från installationen blir tuffare. Sannolikt har den gått igenom ännu, men det kommer, troligtvis kommer det att börja gå igenom i början av nästa år, det nya ljudklassningssystemet. Men det liknar mycket den gamla, men just ljudklass B och A är det förändringen. Framförallt ljudklass A. Sen är det ju så att man får ofta höra att det är dyrt att bygga med bra ljudkvalitet. Och den här studien har nu några år på nacken, 93. Men det är så, som med akustik och så många andra ämnen, att om man tänker det i tidigt skede så behöver det inte kosta så mycket mer. Då det kostar är ju när man liksom kommer på det i värsta fall när huset är färdigt, man gör någon kontrollmätning och det inte klarar ljudkraven. Då kan det bli förskräckligt dyrt att uppfylla kraven. Luftljud. Det menar vi ljud som alstras i luften, till exempel tal eller högtalare. Och man ställer då krav på i bostäder då, ställs på lägsta tillåtna ljudnivåskillnad. Och det är det som är nytt som börjar gälla från i sommarstiden, pratar man om en luftljusisolering. Det är en ny begrepp som jag kommer att prata lite om. Exempel och krav mellan bostäder så ska det här då DNTB 50 och större 52 spänn. Större eller lika med. Vi pratar om stegljud. Ljud som alstras av steg eller något som slår på golv. Här ställer vi krav på högsta tillåtna stegljusnivå. Det är också lite nytt. Och det som börjar gälla skarpt i sommars LNTB 50 som då i mellanbostäder ska vara lägre än 56. Hur mäter man upp det då? Ljudnivåskillnad. Då har man en högtalare. Du mäter sändarnivån, alltså nivån i sändarrummet. Du mäter den i mottagarrummet. Du korrigerar för hur mycket möbler och sånt det var när du var där mätte. Så får du ett entalsvärde som kallas då för DNT och du mäter upp i alla tassband. Och sen så väger du upp det till ett enda vägt värde som gäller då en siffra för hela konstruktionen. Normaliserar mot en viss efterklangstid. Man säger att det vanligaste efterklangstiden i alla bostäder är en halv sekund. Så man normaliserar mot att absorptionsmängden i rummet ska svara mot en halv sekunds efterklangstid. W står för att det här man har vägt samman till ett endaste tal. 50 betyder att man har mätt från 50 alltså uppåt. Det kan vara lite observant på att till exempel tyska leverantörer redovisar ofta siffror som kanske inte direkt är anpassade till Sverige, för de mäter från 100 Hz. Och när man bygger lätta konstruktioner är det stor skillnad på om man mäter ner till 50 eller 100 Hz. Ja.
tidigare var frågan så absolut nivå. Ungefär som stegbild idag, en maxnivå vad gäller luft som man standardiserar liksom högtalare som det rör någonstans. Ja. Vad är skillnaden nu när man har en ljudnivåskillnad? Ja, det är egentligen i praktiken en stor skillnad. Man ser att ofta får man 1 decibel lägre värde om man mäter det på det här sättet att korrigera framstation. Skillnaden mellan den nya och gamla är att man har olika sätt att korrigera framstationen i rummet. Och skillnaden har man ljudmätare egentligen? Nej, men allmänhet också. Okej. Luftljud. För att gå Ju får man mäta skillnaden. Okej. Ljudkällan kan ju, till skillnad från stereosapparater så är den standardiserad väldigt mycket den släpper ner. Men högtalaren är inte standardiserad så att man alltid vet exakt vilken effekt det är. Det skulle vara i praktiken nästan omöjligt. Så därför mäter man en skillnad här. Och därför är det också bra, ju högre värde desto bättre ljudisolering. Det är som sagt i en fall 1 decibel sämre värde på det här nya sättet. Men samtidigt har man då korrigerat ner kravet. Så det som tidigare gällde som 53 mellan bostäder är nu 52 som man kompenserar för det. Man mäter upp alltså ljudisoleringsskillnaden mellan olika frekvenser. Och så får man den här kurvan. Man använder sig av något som kallas en referenskurva för att få det vägda värdet. Ju högre upp man kan flytta upp den, ju högre värde får man på det här vägda talet som man vill gärna ha hög ljudisolering. Så man får flytta upp den så pass högt upp. Så att skillnaden mellan den röda kurvan och sådana negativa avvikelser, alltså där kurvan ligger lägre ner än referenskurvan, får max vara 32 decibel. Så här är det bara 1 decibel i den tassen, så vi får flytta den högre upp. Och sen här, nu får vi lägga ihop alla tassnivåerna här och då ser vi att nu är skillnaden 32. De har bestämt i standard att man får inte flytta den högre upp, där skillnaden är 32 decibel. Så man håller fast den där. Och så läser man av vilket värde har referenskurvan vid 500 Hz. Upp, och där får man enfasvärdet som har ett mått på ljudisolering. Och sen har jag sett ibland att man dyker upp så här lite något som kallas för spektrumsanpassningstermen. Och den vanligaste var i Sverige. Den här när vi kollar mellan bostäder och den här när vi kollar på fasad. Och det här använder man bara för att försöka korrelera, eller att få det man mäter upp att korrelera mot hur det upplevs. Och trafik, då är det viktigt att det man mäter upp att den har bra ljudisolering med låga frekvenser. Trafik är väldigt mycket lågfrekvent. Så man jämför den uppmätta kurvan med den här. Och den jämför man med den här kurvan. Och sen så ger det då något värde som gör att man oftast då får ett sämre värde än man hade bara utifrån det här vägda talet som räknar fram på förslide. Men viktigast är liksom att det ska korrelera bättre mot hur det upplevs. Vanligtvis, det här ska få igen som himla mycket blå, så det är inte så släkta. När man tittar på luftljusisolering för en vägg till exempel, så brukar de ofta ha en lite lägre ljudisolering med låga frekvenser och sen så stiger den för högre frekvenser. Om man försöker förbättra ljudisoleringen så ser man att man kan visa matematiskt då att för riktigt låga frekvenser då ska man inte öka massan, man ska egentligen öka styvheten. För då får man bättre ljudisolering. Men man kan säga att det här är ofta då kanske beroende på vad man har för väggkonstruktion så är det här låga frekvenser där kanske under 50 Hz eller under till och med ännu lägre. Den största området så gäller det att öka massan. Om vi ökar massan så ökar vi ljudisoleringen. Vi har ett litet område där det händer något konstigt. Och det upptäckte man när man hade lättbetong. På 70-talet så såg man plötsligt att man hörde ju, fast man hade ganska hög massa, så hörde alla vad man sa mellan lättbetongväggarna. Det var ett fenomen som kallas för koincidens som gör att väggens vilja att röra på sig, den kan röra sig väldigt lätt på vissa frekvenser. Och när den stämmer överens med det ljudet som träffar väggen så sätts väggen rätt lätt i rörelse och så skickas det ut till andra sidan. Och i lättbetongs fall så hamnar det ofta då inom att det blir en försvagning i talområdet. Och därför upplevs då ljudisoleringen väldigt dålig. Och det är det också. För fönster till exempel hamnar den här kritiska frekvensen ofta runt 3-4 tusen Hz. Så om man ser man kurv så ser man ofta en liten dipp där uppe. Och det beror på att glaset egenskaper ger det. För betong så hamnar, eller så vill man då genom att göra tillräckligt tjocka, så ser man till att den här koincidensen hamnar under 100 Hz. Så att vi får, när vi gör det här vägda värdet med W så är vi huvudsakligen fokuserade mellan 100 och 350 Hz. Och för gipsväggar så ligger den också då högt upp i frekvens, typ också 3-4 tusen.
Men ökad massa generellt sett kan ju vara positivt. Men när vi tittar på hur bra ljudisolering vi har så är det inte bara den direkta vägen som är intresserad. Utan det är väldigt viktigt att alla andra vägar som ljudet tar sig fram, att man har lika bra ljudisolering på den. Just i lokaler så är det vanligt att man får överhörningsproblem via ventilationssystemet. Det är vanligt att man har olika kanalgenomföringar, antingen radiator eller elkanaler som inte är tätade. Man måste titta på alla olika ingående komponenter för det är den svagaste länken som bestämmer ljudisoleringen. Och sen så kan man då, om man känner till varje ingående komponents ljudreduktion så kan man beräkna den totala ljudreduktionen på det här sättet. Det innebär till exempel att man har en vägg som ska klara 52 decibel, som är någonting som är uppfyllt. Till exempel inte en kurator som ska ha hög sekretess. Råkar vi då sätter man en gipsvägg och sen så glömmer vi att täta ut med i den här väggen. Så att vi får en 1 mm springa längst då. En över 5 meter bred vägg så har vi en vertikal springa 5 mm. Det vi då kommer mäta upp är 32 decibel. Vilket är kraftigt mycket sämre, absolut ingen sekretess. Det är väldigt viktigt att man har täta konstruktioner för att få en god ljudisolering. Stegljusnivån använder man en hamapparat. Man mäter mottagarnivån, korrigerar för absorption i rummet. Och här ser ni, här mäter vi bara mottagarnivån. Den vill att den ska vara så låg som möjligt. Och det är också därför som det, när man ställer kravet, är att den ska vara högst, till exempel 50-60 decibel. För är den lägre så är det bättre. Luftljusisolering tittar vi på en skillnad. Då är det bara med en stor skillnad. Här tittar vi på en absolut nivå i mottagarnivån där den vill att den ska vara så låg som möjligt. Och den leder då fram till ett värde som då kan betecknas med stort L. NT för att man plockar ut efterklanstiden en halv sekund. W för att vi har ett vägt värde i entalsvärde och att vi mäter 50 Hz. Och det skiljer också lite även inom det är vi inom Norden som är mest intresserade av att mäta som 50 Hz. Men det är framförallt Sverige som alltid gör det. Norge och Danmark kan välja vad de ska göra. Och här på samma sätt som för luftljus så har vi en referenskurva som använder för att fram det entalsvärdet på liknande sätt kan man säga. Vi kommer höra mer om detta sen när vi får några andra. När man tittar på stegljussolering så är det viktigt att man kommer åt den totala ljudisoleringen som är viktig. Alltså golv plus beläggning. För med beläggning så kan man påverka det här då värdet väldigt mycket. Betong, till exempel, brukar vara en ganska flack kurva som man visar upp på den röda. Men genom att lägga på då en golvbeläggning, i det här fallet en standardpaket med någon RLN under, så förbättrar vi framförallt stegljussoleringen för högre frekvenser. Och här är en bild från Byggforsk. För att kunna förbättra de ettan här utan motsvarande, här tittar vi på något som kallas stegljusförbättringar. Och nollan är då har vi ingen förbättring alls. För sådana till exempel paketter plus RLN, då har vi inte någon större förbättring i låga frekvenser, men det blir bättre för höga frekvenser. För att få bra reduktion även för låga frekvenser behöver man oftast göra någonting flytande golv. Och i det här fallet har man till exempel en 50 mm pågjutning på 25 mm mineralullsmatta under. Då kan man få förbättringar med låga frekvenser. Och motsvarande värde för luftljud, där ser man att generellt kan man säga att det påverkar väldigt mycket med golvbeläggning och stegljud, men på luftljud påverkar inte så mycket. Den mäts då, stegljusförbättringsindex, mäts på standardiserad betongblad. Det man ska komma ihåg är att det är inte tillämpbart på lätta bjälklag. Så har ni ett gammalt träbjälklag som nästan klarar kravet, så ska ni tänka att om den här golvbeläggningen förbättrar med 20 decibel, jag väljer den, så har jag en jättegod marginal. För så är det inte. För golvbeläggningar som kanske ger mot 20-25 decibel förbättring på betong brukar vanligtvis bara ge kanske 1-4 decibel förbättring på träbjälklag. Så det är viktigt att komma ihåg. Om det är så att man anger någon stegljusförbättring som uppmätt på ett hårdbjälklag så ska man också ha öronen lite åt sig. För där får man också alltid lite bättre värden jämfört med om man mäter på ett mer bjälklag. Sen kan man säga att mäter man enligt standard, hänvisning till standard, så har man inte gjort det. Men då har man mätt på ett mer bjälklag. Det man ska vara noga till då är att man ska noga referera till det här som kallas för stegljusförbättringsindex delta LNV.
när leverantören säger hur bra de är. Jag har sett en del leverantörer som säger liksom, vi klarar upp till 25 decibel. Och då menar de ibland tyvärr i något enskilt testfall. Det är en jävla skillnad. Viktigt när man bygger flytande golv och behöver riktigt mycket förbättrad steghusisolering och kanske luftljusisolering, är att det flytande golvet inte har kontakt med omgivande väggar som får kortslutning. Då kan steghusutvecklingen försämras avsevärt. Paketresonans lämnar jag nu lite så här tiden jag lämnar den. Det är ett fenomen som alltså kan försämra luftljusisoleringen kraftigt när vi då väljer särskilt paket från vanlig form. Det kommer ni höra mer om sen. Trumljud, den jag har nu. Stegljud i samma rum. Och det jag doktorerade på för några år sedan. Det finns inget krav på den, men man ska uppmärksamma när man väljer golvbeläggningar till framförallt kontorslandskap och förskolor, så man inte får för mycket slam från det. Det finns mätmetoder, men de är inte korrelerade till hur de upplevs. De är lite lätt tveksamma. Men det pågår, det är något standardiseringsarbete på gång för att fortsätta det arbetet med att hitta mätmetoder som stämmer med hur det upplevs. Trafikbuller är ju väldigt hett ämne som man skulle kunna prata hur länge som helst om. Det händer väldigt mycket just nu också. Det som ställs krav på det är ljudnivån inomhus som alltid ska uppfyllas. Sen finns det också krav på hur ljudnivån vid fasad och uteplatser ska vara. Och det innebär att när man planerar ett område så måste man kolla noga hur man orienterar husen så att man uppfyller de krav som ställs. Det vi har sett är att det är väldigt stora lokala skillnader i tillämpningar, ibland även ner på handläggarnivå. Men det är en ny förordning på väg. Den var ute nu på remiss. Förra veckan skulle det varit inne och tanken är att det ska börja gälla från 3 januari. Och syftet är att det ska kraftigt förenkla byggandet i tätorter. Men det här kravet på inomhusnivån, den gäller alltid. Så att även om man då tillåter mer buller utomhus så innebär det att man måste skaffa bättre fönster. Och det man kan göra utomhus det är att montera bullerskyddsskärmar, det kommer vi höra lite om sen. Man kan göra lokala åtgärder vid fönster som skärm framför fönster som några kommuner idag godkänner, andra inte. Man kan förse balkonger med ljudabsorberande undertak på så sätt få ner nivån i fasaden. Och inomhus är det då att man jobbar med fasadisolering, framförallt då väljer rätt fönster och rätt friskluftstider man har sådana. Och har man riktigt höga trafikbullerlås så ska man inte ha friskluftstider, för de finns inte tillräckligt bra ofta. Ja, har jag lagt ut tiden. Lite kort bara om rumsstatistiken, börjar lite sent. Det är ju också krav på det, och framförallt i lokaler, inte så mycket i bostäder, tittar man bara på trapphus, så att det inte är det som man liksom stör från trapphuset in till bostäderna. Viktigt att komma ihåg att man ska skilja mellan just begreppen ljudabsorption och ljudisolering, för att en produkt som har bra ljudabsorption, till exempel stenull eller mineralull och glasull, har inte bra ljudisolering. Så ljudisolering är det liksom som från ett rum till ett annat. Ljudabsorption handlar om hur mycket ljudet kan sänkas, till exempel i ett rum, varför när man tillför absolut. Ljudabsorption betyder man på hur stor andel av den infallande energin omvandlas till värme eller går igenom så att säga produkten in till nästa rum eller utomhus. Och absorptionsfaktorn bestäms av värme plus transporterad energi genom hur mycket som studsar in. Har man ett högt värde, då har man god absorption. Till exempel ett öppet fönster i en vägg är 100% absorption. Allting går ut genom fönstret. Då har man absorptionsvärdet 1. Om allting reflekteras, då har man absorptionsvärdet 0. Efterklangstiden, det är det man ställer krav på i lokaler. Det är alltså, man sätter harmonis, man har en tyst bakgrund, man sätter på en högtalare, stänger av den. Så kollar vi hur lång tid det tar för ljudet att sjunka 60 decibel. Och så lång tid det tar, det kallar vi för efterklangstiden T. I standardsammanhang i Sverige så använder vi vanligt något som kallas T20. Då baserar man den här utvärderingen på de första 20 decibelen. Så multiplicerar man den tiden med 3 som får den här efterklangstiden. Och det finns ett antal olika absorbenter att jobba med när man vill få till rumsakustiken. Ofta vill man ha ett jämn fördelning på absorptionen i rummet för att talet inte ska förvrängas.
Då kan man jobba med till exempel porösa absorbenter som generellt har bra ljudabsorption vid höga frekvenser, men generellt är väldigt låg ljudabsorption vid låga frekvenser om man inte gör dem tillräckligt tjocka. Resonansabsorbenter finns det två olika typer. Den ena kallas för hålrumsabsorbent eller helmålsabsorbent. Perforerad gips är ett exempel på det. Då får man ofta väldigt bra ljudisolering vid något lägre frekvensområde och sen så sjunker det. Om man inte har till exempel lagt på mineralull på baksidan och jobbar med oljeformning, för då kan man ibland få en väldigt flat kurva för just den här typen av absorbenter. Sen membranabsorbenter som man ofta tillför man då för att få väldigt bra ljudabsorption vid låga frekvenser, typ en lättvägg gips utan några hål, då får man absorption vid låga frekvenser. Genom att kombinera de här olika typerna så kan man ju då få det klimat som man önskar. Men i sammanhang idag, i riktaren idag så ställer man krav på efterklangstid. Men det finns ju tydligt fler begrepp som har varit mycket mer användbara och mer kopplade till hur det upplevs. Men i BBR så är det bara efterklang som förekommer. Till exempel det finns mått på taltydlighet i lokal. Ja, det finns mått på hur man liksom säger hur mycket förstärker rummet ljudet. Om man sätter in en högtalare till exempel, hur mycket förstärks ljudet jämfört med om man sätter ute i ett fritt fält. Och det är viktigt till exempel när man jobbar med förskolor, att man försöker dämpa lokalen. Om man tittar på ljudets avståndsdämpning, det är väldigt viktigt att titta liksom, hur klingar ljudet av i rummet. Och det är intressant till exempel i kontorslandskap, där man ofta vill höra grannen men inte någon som sitter 3 veckor bort. Det finns mått på det, men de är inte med i standarden de kommer förhoppningsvis. Men när jag säger kommer så kanske det är 5 år, eller kanske 10 år. Men när man är intresserad av att liksom jobba mer med rumsakustiken så ska man liksom inte hålla sig bara till efterklangstid. Man ska veta om det finns andra mått. Nu kommer vi till det här då, skillnaden mellan miljöcertifiering, man väljer det. När man ska med miljöcertifiering så ska man påvisa att man faktiskt uppfyller det som är ställt som krav. Om man inte har miljöcertifiering så är det enklare att liksom göra en avvikelse. Typ att vi behöver inte ha ljudklass B. Vi behöver inte ha ett ljudisolerat rum till exempel, som man kräver då i klass B. Men väljer man miljöcertifierade, då blir det viktigare att man uppfyller det, så står det mer exakt. Och man gör mätningar. Och mätningar ska göras med en betydligt större omfattning än om man gör inte miljöklassning. Det är bara att känna till. Det är lite dyrare kostnad på mätningar och att det är svårare att göra avsteg från standarden om man väljer det.